Välkommen till Strandhotellet. I vanliga fall är det här ett tyst och sömnigt ställe där en katt som jag kan åldras och bli fet i lugn och ro. Hotellchefen vill gärna ha rika och lata gäster som tycker att tedanserna på onsdags eftermiddagarna är det mest spännande som finns. Idag ska gästerna hur som helst få lite spänning i tillvaron. Orkestern, som tro det eller ej, heter Gröna Musikmässan, anlände till hotellet för en stund sedan. Vilken röra. Nu är det fullt med gröna möss överallt. Gästerna är oroliga och chefen brålar på portier. Men om någon trodde att jag skulle orka hjälpa till med problemet så tog de fel. Där du kommer in, min bäste vän. Ditt jobb blir att gå igenom alla rum och fånga dessa irriterande möss. Helst utan att riva i hela huset. Använd musdetektorn för att se i vilka rum som det finns möss. Klicka sedan så kommer du in i rummet. Musen har gömt sig där någonstans. Leta fram och fånga musen så kommer portiern och hämtar den med sin hov. Det finns fällor i en påse som du kan lägga ut om du vill att mössen ska röra sig långsammare. Hjälp sedan den lille gnagaren att hitta sitt musikinstrument så att han kan gå till balsalen och repetera. När du hittat alla mössen i orkestern kan dansen börja. Jag kommer inte att orka hjälpa dig, men om du behöver några goda råd så kan du klicka på min korg som finns här nere. Du kommer att stöta på några ganska underliga figurer här på hotellet. Saker och ting är tyvärr inte som det var tidigare. Nu tänker jag ta min tupplur, så sätt igång och se om du kan reda ut det hela. Åh, bra gjort! Du är ett riktigt proffs. Synd bara på rummet.
Bravo! Det där var snyggt jobbat. Du kommer väl tillbaka senare och städa rummet? Du är en riktig musjägare. Expert på att riva kåkar är du tydligen också, tror jag. Bra! Min chef vill gärna tala med dig om skadorna på rummet. Jo visst, jag gillar verkligen att titta på när möss blir fångade. Det påminner mig om när jag var en pigg och rask kattpojke. Fortsätt så.
stoledoff. Musen fångades av dig. Jo visst, jag gillar verkligen att titta på när möss blir fångade. Det påminner mig om när jag var en pigg och rask kattpojke. Fortsätt så. Ole dole doff, musen fångades av dig. Du är en riktig musjägare. Expert på att riva kåkar är du tydligen också, tror jag. Så
Bravo! Det där var snyggt jobbat. Du kommer väl tillbaka senare och städa rummet. Små gröna möss som hänger i svansen Jo visst, jag gillar verkligen att titta på när möss blir fångade. Det påminner mig om när jag var en pigg och rask kattpojke. Fortsätt så. Åh, bra gjort. Du är ett riktigt proffs. Synd bara på rummet. Hey.
Jo visst, jag gillar verkligen att titta på när möss blir fångade. Det påminner mig om när jag var en pigg och rask kattpojke. Fortsätt så. Ole dole doff, musen fångades av dig. Bra, bra, bra! Min chef vill gärna tala med dig om skadorna på rummet. Hee hee hee!
Jo visst, jag gillar verkligen att titta på när möss blir fångade. Det påminner mig om när jag var en pigg och rask kattpojke. Fortsätt så. Bra, bra, bra! Min chef vill gärna tala med dig om skadorna på rummet. Bravo! Det där var snyggt jobbat. Du kommer väl tillbaka senare och städa rummet. Åh, bra gjort! Det var alla möss det. Nu kan dansen börja. Spring iväg och ta dig en titt. Jag håller mig långt, långt bort. Ha, ha, ha.